Underlag, naturgräs, belysning, okänd. Alltså? Ja, så det kan bli en mörk match ikväll, alltså. I och med att man vet inte vad de har för belysning på den här arenan. Och det kan ju de ha tränat på då, Moldavien. Så Sverige borde träna på så här blindfotboll innan nu. Så eller att de laddar in för detta. Stroboskop. Ja, stroboskopfotboll, va? Ja, precis. Eller så får landslaget springa iväg till Moldaviens galne Gunnar eller sån här lågprisbutik och så köpa pannlampor. Ja, ja, eller gångelser. Men där har vi ett orosmoment inför kvällen. Bra, tack för den informationen. Bra, tänk om man kommer in och springer in på arenan och ser en sån stor diskokula i taket som bara åker runt. Återigen är det hopplöst att jobba med. Även med Anna och mig, eller? Vad sa du? Är det även hopplöst? Nej, det är framförallt Fyrebo här borta. Alltså, jag tänker på så här discobowling, discofotboll. Ja, men stroboskopfotboll är ju fräscht. En utveckling. Ja.